Jag satt och tittade på amerikansk tv, Jimmy Fallon, hans Late Show som är väldigt bra. Du har också kollat på den någon gång, vet jag. Ja, alltså, ja. Jimmy Fallon, han är grym. Ja. Och där har han, jag vet inte om ni har sett det, men han har ju då en ny grej som han gör då varje vecka som heter Russian Egg Roulette. Och jag tänker mig att eftersom vi ändå har haft den här konflikten, vi ska avgöra den här konflikten, du och jag, är nu. Alltså med då att göra en liten tävling då. Det går ut på då, vi har ju inte vapen då. Rysk roulette vanlig är ju när man har en pistol så har det en kula som man snurrar så skjuter man sig själv i huvudet. Jag undviker gärna det. Ja, jag tycker också att det känns tryggast. Jag lekte den en gång men inte. Det var inte kul. Men däremot då. Misste en god vän. Alltså, man har en äggkartong och så vet man inte vilka som är råa och vilka som är kokta. Och så tar man då upp en och så slår man den i huvudet så här. På sig själv. Och om man då slår en rå i huvudet då är man ute då. Och då, att vi ska då göra detta tänkte jag, mot varandra. Ja. För att avgöra då den här, att vi har bråkat men nu ska vi vara slut på det. Alltså, och då tänkte jag att den som då förlorar, inte den kul det? Jo, det är bra. Den som då förlorar detta får då i uppgift då av den andra att skriva någonting på Twitter om att jag, alltså om jag förlorar då skriver jag så här. Jag måste bara säga det. Jag hade fel. Erik Sade är en underbar man. Mm. Eller något sånt där. Och du skriver, jag hade fel. Alex Roman är... Alltså, det får inte vara ironiskt. Det ska vara helt uppriktigt då. Ja, exakt. Och det är absolut. Är det kul då att den som torskar det? Ja. Kalle Schumann, det finns en annan grej som man också kan göra. För jag säga det, så man skulle kunna tweet-rapa den andra. Och att man måste ha det där 24 timmar. Ja, det är intressant. Okej. För då kan man skriva vad som helst. Ja. Och då kan jag får jag i din mobil så får jag skriva och du får ha det där 24 timmar. Bra, sen så gör vi. Får du låta bort. Så gör vi. Bra. Okej. Kalle Schumann kom in. Nu ska vi se hur det här går till. Kalle Schumann har alltså reglerna. Tänk om jag kommer få ånga det där. Ja men för du vet jag kommer köra på. Om jag får din telefon. Ja, och tillgång till dina att vet oj. Ja. Men är det första ägget eller? Det är nej men Kalle är det två ägg? Två ägg. Först en till två ägg har då förlorat och blir den som ska skicka som Hur många ägg här inne är råa och hur många är kokta? Vi har 10 ägg totalt. 4 stycken är råa och 6 är kokta. Först till två råa ägg har förlorat? Ja. Okej, bra. Mm. Och vem börjar? Erik börjar. Jag kommer att drömma det här. Så att, bara för att undvika att få det i hela håret så ska jag drömma det här. Så att det alltså, men det är bra, för då rinner det ner så här. Ja, bra. Mm. Ja. Okej, ska jag börja? Man får bara ta ett. Ja. Man får inte liksom inte känna. Inte försöka. Okej. Damn. Shit, vad spännande. Okay. Kom igen! Nej! Ägg är bra för att höra. Fick du ögat eller? Nästan. Ska jag hämta papper? Ja, vi borde ha papper. Ja. Det är bra för sig. Vänta, nu tar vi det. Ja. Mm. Kom igen Alex. Kom igen. Och så satt han också. Ingen har manipulerat på något sätt. Jag ser fram emot förlåt. Jag är ny då, helvete. Jag ska. Okej, ett, två. Oj! Vad hårt också. Ja. Okej. Du blev så chockad när du inte kollade. Alex, du var helt inställd på att losa där. Jag får kissa på mig. Okej, är du med? Okej, jag tror aldrig jag skulle göra det här i tv någonsin. Alltså, jag vill ha en bild på det. Jag trodde aldrig jag skulle få se det här i tv. Okay. Kom igen, Alex. Kom igen. Alex. Du vågar. Men det är bara att köra. Nu ligger jag så illa till. Nu är det matchboll alltså. Hur många kvar är det som är? 1, 2, 3? Det är 3 kvar. 3 kvar och 3 av varje egentligen. Nu är det 50-50 nu. Ja, det är 3 av varje kvar. Nu är det 50-50. 50-50. Damn. Nej. Alltså det känns så hårt. Det känns som jag är så rädd varje gång det här är så äckligt, jag har gått ut i munnen bara. Okej. Okay. De luktar ju fis. Ja. Kom igen nu Alex. Okay. Nicka ägget.
Där nitar du dit. Där jag måste få papper. Kan vi få papper? Ja, men jag ser inte. Vill du ha lite äggvatten? Okej, okay, ja. Hämta vatten. Eller vänta på. Åh, oh, gud vad roligt. Ja, ah, jävlar. Alltså, det var ju dumt det där. Det tog i som fan. Jag tar gärna en också, för jag sitter här och lirar. Oj, oj, oj. Tar vi en okej? Okej, okej. Fan, det luktar faktiskt. Ett. Okej. Okay. Om du nu får den här, då är du över för dig. Ja. Om jag... Och det är 2-2 nu vi är kvar, ja. Mm. Jag ska inte sitta så nära. Japp. Oj. Det var fint också att du körde åt det här hållet, så att jag faktiskt jag har ont här nu för att jag du kommer få. Jag måste byta. Nej, det är lugnt. Den där kommer smälla. Jag känner på mig. Nu är det Alex. Kan du? Gör det. Alex. Nej, det är säkert. Jo, båda två kvar. Det finns ju bara två som är kläckta, så fyra. Jag har förlorat. I guess you gotta do it. Fan också. Är det sant? Ja, det måste bli så. Eller så får de göra samtidigt och så får de rapa varandra. Ja. Det kommer att bli så. Vi tror det faktiskt. Två kvar. Andra där, inte där lika då, det är en tie. Då är det lika, då får ni byta varandra. Ja, så jag var kalling. Ja, det är lika, ja. Om ni får rapa varandras telefon om ni båda tar varsitt då, sista. Och sen är vi klara. Nej, men det här är ju onödigt. De här två är råa. Ja. Nu vi har fått jävla... Men det här blir då oavgjort. Vi får göra ett val på varandras, i varandras telefon. Jo, men det kräver att vi tar den sista. Ja, jag tror det också. Faktiskt är det. Okej, annars blir det lika, men då får vi inte lov att rapa. Okej, då så. Okej. Okay. Alltså det kommer lukta så mycket ruttet ägg. Ja, så är det. Okej, hörni. Det var väl allt för idag. Ja. Vi undviker tvångsfrågan idag. Det här det var går inte att toppa det. Erik, tack för att du kom hit. Ja, men tack så jättemycket. Jag känner mig jättesmickrad. Ja, och kom tillbaka till hösten när skivan är ute. Det har du nu lovat att du ska göra. Ja, du har lovat att ligga till. och idag har du som, tack vare det här, varit som artist för andra gången i mitt liv värd 4+. Ja, bra, bravo. Tack Erik, tack Malin, tack Marcus. Vi ses igen om en vecka. Hej.